Johannesen till tappade så vi förra målen där. Kommer det oerstade. Det var det. Så det kan ta hända. Förra mål är lunch men vi var uppe på 2 mål och satsa och det blev så förra men det kunde jag kanske välja 1 men det är bara nog så man måste prova. Nu stannade det så vi silvermedalj. Vad skulle du just övervisa det helt då? Alla ena som kunde göra det skora som det bättre. Det är inte något annat. Så chansen hade vi rigorös. Det hade ju som du säger några möjligheter. Är det som manglar mot ändan till exempel bara få bollen in? Ja, det är inte bara mot ändan. Det är nog snägg förhållande och början sedan har vi ett ordentligt får man flyger för när pura fröjer och bränna. Så vi får ju färdigt den natt. Det blir vi av era så här mål natten för. Så det blir rörligt tungt. Att det finns färdigt där menar för. Så är Atlantisten tappade så uppe på det där då? Ja, det är det nog ja. Tack för det.